så skal jeg det. Ja, men vi har den her uanset hvad, ikke også? Altså den der ligger og bipper her. Ja. Kan I ikke slå den fra, for ellers er der ikke strøm, når I kommer hjem. Jamen det er den der Kiles... Ja. Men når I sidder der og slås om alle de der... Nede i køkkenet, så holder den jo kæft. Det er når I Jeg brever. kan ikke med det. Det er jo. Nej. Jeg må få lov til at sove med din nat. Ja. Så skal du bare ikke lave for meget liv, når I skal sove. Nej, gør jeg heller ikke. Jeg er lovet for det varme, men... Nej! Silla! Nej, från Ganens. Nej! Jeg kan godt huske, at der mangler en pakke. Ja, Silla har to. Ja. Nå, det er muligt. Så er spillet slut. Ja, så. Ha! Så får jeg vælge for Silla, du. Ja. Vilken? Eller? Nej, spillet er slut. Ja. Så fik jeg ingen. Nej. Så får jeg nøjes med en anden gave. Så sidder jeg mod og trøster mig. Vilken av dem skal du Ja, ha? men den der har for mig. Ja, jag tar på mig. Rød, de har også tre. Ja. Men Det er jo så en, jeg jo. det gör jag. Okay, så en. Ja. Mamma, Nej, det är inte meningen vi ska spela. Det var sådan noget, som den fik. det var der for mange gaver. Jag kan inte, va? Det var der for mange. Nej, jeg er spændt på, hvad det er den der. Ja, det är det. Helt andet, det er. Der er en for mycket. Nu kan det vara för här ska jag bara 9% och alla Ja, jeg har købt en. vi har köpt två, ni köpte två, ni köpte två och ni har köpt två. Så det ska ju gå jämnt ut att alla ska ha Du sætter varsin. klisterlap på den ævkehov. Hvad står der på den? Det Gay. er bare for det gave game. Ja. Ja. Og det er sådan med den der nede, den røde. Der står også spil på eller sådan noget. Ja. Tror jeg. Ja, så er det kende for kende. Der er vel der skal der med spil. Jamen, det er, der skal være en rød mere. Det er den, du har. Ja, Den har rød lige der. Den har I Der også står købt tre. også spil på eller et eller andet. Jamen, så har I også købt tre. Nej. Nej. En, to og så Nej, tre. den der er ikke vores. Nå. Vi har kun købt to. Ja. Därför den Sven där har och den där, det är de två jag och Rudi har köpt kan jag säga. Så er der spændt på, hvad det er. Vi kan godt pakke op. Vilka, alltså, Det smäller kanske. Hvad? Det smäller kanske. det säger, Det smäller när du kanske öppnar så här kan man pang, Nå, du vet, knalla. nej, det tror jeg ikke. Ja, skærninger. Meningen att vi skulle spela till alla fick varsin sen efter det, men jag körde för varandra och det var, Man spiller på tid. ja, och sen är det helt färdigt. Det er blommer på dag. Nej. Hvad har du med det? Nu har du en. Nej. Hvad det er det? Kan Ja. Den slet. Ja, det er bare derovre. Ja, nu vet Ja, det er også. det är jag. Så er det Det är jag som har gjort fel på den där. Det skulle vara till Busses födelsedagspresent också. Ja. Den packade upp den då, men ja. Det är vi som hade en för mycket där. Jaha. Jeg får antaget, Ja. den var noget. Nej, för det kommer jag ihåg för jag funderar på att 17-årsfest innan julklapp utan julklappar, men det stämmer för jag Nej. så vet jag det var fel att säga. Ja. Eller det var ändå bra. Lägga sådan kryds. Ja, du kan lage en liten og Ja. en liten ring. Ja. Steg och fyll och Ja, den här då. Ja, de er gode, ikke? Vi købte 4 pakker. Ja. Hjertefan. Ja. Är det märkte mig för mig eller det är så. Det är så hårt. Ja. Det är så, jag är så bortskämd med det för jag tajpar på allt. Den her er det her. Ja. Men skærer du ikke i den anden ende, Musa? Hvor der ikke? lige så dumt. Ja, jamen, i den anden side af pappet her. Hvis du tager herovre, og så trækker du lidt vej. Titta de har lustigt. Ja, ja. Ja, jeg skal ikke komme her. Ja.
Ja, det kan inte komma mitt i kåk. Det är sånt som papper ska det är jättebra att ha. Där inne på skrivbordet. Ja, Det kan du få lave. Pack nu den där upp, jag ser vad det är. Ja, ja. Nej! Wow. det är ju inte så innehållet. Ja. Ja. Din fuskepaket. Ja. Dumt det nisse. Ho, ho, ho. Och så. Ja, så var det natur, jag ikke fik den. Så var det natur, jeg ikke fik den. Med alle de tomter, jeg har på loftet. Ja, det var inte tomtar på loftet. Jag har piller för sånt också. Jaha. Ja, men hjälper dig när man tar flögarna fiskar i taget. Ja, gud. Bulta. Vi har någon bekanta i Sjöbo. Hon sätter upp över 1000 tomtar till jul. Hon plockar ner allt ifrån väggar och tag och 1000 tomtar har hon här faktiskt. Hon har jobbat på Kungsson då. Ja. Den kunde Lena. En bra haklapp. Hon hade 1031 kilo. Så kan min. Ja, hon var det man måste göra. Det var när hon orkade och gå och gå.